Ja, men ikväll så tävlar ju Duplantis i Diamond League-finalen. Kan ju bli mycket, mycket spännande. Han tävlade ju också så sent som i helgen i Bryssel. 6.05 blev det då. Men vi ska fokusera på en grej som hände efter tävlingen. Då han faktiskt fick en rejäl slurk öl. Ja, inte en rejäl, utan hela glaset av några fans. Och han bara ryckte liksom den här ölflaskan. Och vi kan väl kolla hur det såg ut. Snabbt jobbat, eller hur? Otroligt snabbt jobbat. Ja, och titta vad vi var glada. Och förvånade supportrarna var. Ja, det här ser man ju faktiskt inte varje dag på en idrottsarena. Max, har du sett det här? Det finns väl något minne som kommer upp i huvudet här. Då handlar det om en annan sport då. Jag antar att du också har något att tänka på där. Absolut, det har jag. Det är ju inte, han är ju inte den första i raden som tar en bira på en idrottsarena. Jag tror att det är många som minns de här bilderna. Det handlar om Kennedy Bakircioglu som fångar det här ölglaset och sveper glaset helt enkelt direkt efter ett mål. Så det var ändå fortfarande när matchen pågick? Ja. Oj. Ja, det Duplantis gjorde var ju dock efter själva hoppet. Och de flesta, det har blivit extremt viralt, de flesta har hyllat det här. Men Duplantis egen pappa har ändå uttryckt en viss oro. För att man vet ju inte vad som finns i den här ölen när man då får den av en främling. Såklart, man inte vet. Lika bra tänker jag att vi kopplar upp doktor Mikael Sandström nu. Vi får hoppas att det bara var vanlig öl i den här glaset då som Duplantis fick. Vad händer med de här elitidrottarnas kroppar när man sveper en öl? Ja, det händer ju inte så där jättemycket. Magsäcken rymmer ju ungefär en och en halv liter. Om det vi säger att det här var kanske då max en halv liter, så liksom det lägger sig det där i magsäcken och sen så slussas det ut på en 5, 10, 15 minuter. Så att, och jag skulle gissa då, säg att det nu var öl, vanlig starköl, kanske 4-5%, så kommer han att nå 0,20-0,25 promille inom loppet av 30-40 minuter så där. Och sen händer det inte så mycket mer. Och pappa Greg, han var ju oroad här att det att han drack någonting eftersom man inte riktigt visste vad som fanns i glaset. Och som elitidrottare ska man vara väldigt försiktig med tanke på att man går igenom väldigt mycket dopningskontroller och sånt där. Är det en befogad oro här? Den oron är absolut befogad. Det kan ju vara hans värsta fiender som är där, om vad som händer. Man har ju ingen aning. Så att alkoholen skulle vara farlig för dem, det är ingenting. Det här är ju så enormt sällan. Och det är efter en tävling. Det händer ingenting med honom där. Men det vad som var i glaset kan man inte veta. Det där vill vi helst inte att han gör igen. Även om han förtjänar ett gott glas öl efter en fin tävling. Det gör den första att tillstå. Det blir nog väldigt sällsynt i alla fall. Och det är ingen fara för hans träning om han dricker en sån där en gång om året eller någonting. Men risken att det är någonting annat är ju överhängande. Sen kan man ju få en förkylning och sånt där. Bara för att det är någon som har gett bort det där som har varit lite sjuk. Och då blir ju träningen lidande. Så den där grejen tror inte jag att han gör om igen. Jag hoppas att det bara var nyttigheter i det där glaset. Doktor Mikael, tack så mycket för att du var med hos oss. Humle eller något, kanske kan få en hoppa högt. Han ska ju tävla ikväll igen, så vi önskar Mondo lycka till också.